Det har gått snart 5 år sedan Blackhawks-fansen senast fick fira en Stanley Cup-titel här i Chicago. Niklas Hjalmarsson, Johnny Oduya och Marcus Kryger är några av svenskarna som har gjort stora avtryck i både klubben och staden som just nu befinner sig i en ombyggnation. Alexander Nylander ser äntligen ut att hitta rätt i NHL-miljön och Adam Bokvist är utan tvekan klubbens stora framtidsnamn på backsidan. Nu ska vi träffa den 19-åriga högerskytten från Hedemora. You need me to talk about this guy. He's brilliant, great flow, talented hockey player, great at interviews, good arm art. It's gonna be better this summer. Going Gonna do full? it, yeah. Okay. Inside. I'm getting a tattoo this summer. Really? Yeah, I'm going You know ribs. it hurts. I know. Kind of. We should go get one together. Yeah, sure. That would actually be a fantastic set. Yeah. You and me getting a tattoo together. I'm getting on the ribs though. Oh, that hurt. My brother did it this summer. När gjorde du första förresten? Så första var i början på förra sommaren. Det var typ i maj kanske. Vilken var det? Vilken del gjorde Jag du gjorde först? underarmen först. Så jag gjorde... Sen började jag väl här nere då. Så gick jag uppåt. Sen gjorde jag den här. Så står det lillebror. Brorsan har storebror. Bröderna Bokvist. Bokvist. Hur kom du fram till vad du ville ha då? Jag vet faktiskt inte. Jag har alltid velat haft tatuering, så det blev väl att jag var inne och kollade på mycket hemsidor och alltså personer och så tog lite inspiration och så. Så insidan vet jag faktiskt inte vad jag ska göra. Jag är sugen i båda armarna, men fan, det är så jäkla ont och jag hatar fan smärta alltså. Faciliteterna som ni har här, det är en ny träningsrink där va? Ja, jag tror den byggdes för 2 år sedan kanske. Förut var de lite längre bort, några block bort. De hade inte ens ett gym där nästan. Så det är rätt stor skillnad. Nu är det 2 gym här, 2 rinkar. Så de säger att det är rätt så mycket bättre faktiskt. Omklädningsrummet såg exakt ut som det är inne på United Center också va? Ja, man är lite bortskämd faktiskt. Och sen matrummet är ju stort, så har vi en liten lounge bortanför där. Sitter där och kör lite Normatec och sånt. Så det är perfekt. Man har allt som krävs och behövs. Det går ingen nöd på er här. Nej, man spenderar hellre tid här än hemma. Want me to sign? Yeah. I got it. Okay. Cold out here, eh? Yeah. There you go. you. You're welcome. Have a good day. Jag antar att det märks av när man lirar med Chicago att det finns en rätt skaplig fanbase kring det här laget. Ja, vi brukar ha lite små event så här. Som senast hade vi någon Winterfest och så. Det är rätt så mycket fans här, har man insett. Det är inte som jag bara spelar med Sverige. Nej, det blir lite skillnad. Ja. Är det några nummer 27-tröjor på läktaren då, i United Center eller är det dåligt med det? Nej, fan. Jag har sett... någon har jag sett, men det är inte lika många som 88. Den är fortfarande en bestsäljare. Ja, jag säljer på rätt så bra faktiskt. Mycket snackar du med brorsan då? Tycker du att det går fan? Ja, det går ändå rätt så hyfsat nu på slutet. Jag har väl Söderman mycket nu på senaste, för vi köpte lägenhet i samma område. Alltså hemma i Gävle? Ja, vi vill inte ha samma möbler och sånt skit, så vi surrar så mycket om sånt och sen hur livet är där och det är lite annat. Nu när han bor i Binghamton. Ja, det är ingen jättemetropol va? Höjda stad tror jag. Har jag hört. Större än Hedemora i alla fall. Vet du fan. Inte finare? Nej, inte finare. Fan är Ubern då? 2 minuter.
Men du har ju löst körkort. Tog körkort för en månad sedan. Snålåker alltid med roommaten. Vem var du bodde med? DeBrincat, va? Ja, Booz DeBrincat. Han förlovade sig för en månad sedan kanske. Ja. Så det är rätt så nyligen. Så de ska väl ha bröllop nästa sommar, tror jag. De har redan en son där, de andra ord. Ja, de har en hund också. Så det är jag och hunden som skedar istället. Så får de skedar uppe. Vad heter hunden? Ralf. Ralf? Skönt namn. Kyligt hundnamn. Ja. Nej, men jag är rädd för hundar egentligen. Är stora. Vadå då? Har du varit med om någon hemsk upplevelse när du var liten? Nej, jag har ju inte det. Jag är med en liten... Jag måste fråga dig om Patrick Kane också, som vi var inne på en kort stund där med hans tröjor. Det var någon som sa dig förut efter träningen att han har gått runt på 64 handskar hittills den här säsongen. Ja, han kör ju nya handskar varje match då. Byter han i perioden också, eller? Eller han har helt nya handskar varje match? Ja, jag tror han switchar mellan 3 handskar. Nya handskar varje period också. Inte varje period. Det är, ja, han kör varierar mellan 3. Så vi har spelat 60 matcher nu, så han ligger väl över ett par handskar per match. Är du känslig med utrustning också, eller? Ja, i AHL då får man ju bara köra med CCM. Och jag har bara kört med Bauer hela mitt liv, så det var ju lite skillnad att byta över från Bauer till CCM, men det funkar rätt så bra. Men nu har jag kommit tillbaka på Bauer, så nu är allt på plats igen. Du kör Bauer-stickor också fortfarande, va? Ja, precis. Jag testar de där nya, de där superlätta, men... Den med hål i, eller? Nej, inte den. Vad fan var det? Supreme ADV tror jag den hette. Okej. Jag var rundet där nere, så det var ingen höjdare för mig. Har du kikat något på den här nya klubban då? Den med hålet där i bladet? Det är skrämmande. Ja. Fan. Nya tider. Hål i bladet liksom. Var kommer nummer 27 ifrån? Det är fan bra fråga. Jag fick faktiskt inte välja. Så när jag skrev på 2 somrar sedan fick jag nummer 27. Men hela familjen har faktiskt haft nummer 27 innan. Morsan i innebandy, farsan i hockey tror jag. Och brorsan när jag var yngre. Alla har haft 27, så det blev perfekt. Jag fick det nu. Ja. Är du som får är det någon annan som har 27 som du kommer på i NHL? Jeremy Bronick hade 27 i Chicago. Just det. Så jag har ju lite till att leva upp till där faktiskt. Ja, vad har du gjort nu? Du har gjort 4 mål, va? 4 mål och 4 assist. Jag vet inte hur många Jeremy Bronick har gjort, men... Ja, han har gjort ett antal mer mål, kan jag tänka mig. Hur är livet här bara i Chicago, tycker du? Ja, det är helt annat från AHL. Men jag tycker det är en skön stad att bo i. För den är inte för stor och den är inte liten heller. Och så, vi bor ju lite utanför, jag och Alex då, så skönt inte. Men nästa år då tror jag kan bli att kolla på en lägenhet inne i downtown. Hinner man med att göra någonting och se någonting av stan mellan matcher och sådär då under säsongen? Eller? Det går ju ganska högt tempo för er. Ja, när vi har en day off och så, då brukar man ju gå och shoppa lite, strosa runt på stan lite, kolla på bio ibland och så. Bara så man inte ligger hemma och slöar, kolla på telefonen hela tiden. Och sen på roadtrips så, då är det kul att utforska nya ställen och så. Så nu åker vi till Tampa, Florida nästa vecka, så det ska bli kul att komma dit för första gången och kolla, få lite värme, lite sol och sånt, så det blir perfekt. Vad minns du av första baljan då? Första baljan? Andra matchen där mot Anaheim. Vi hade ett PP, så får Alex den bakom mål. Så kommer jag ner från vänsterbacken. Får den till mitt i slottet, så jag tror Kirby står fram och täcker mål sen. Försöker bara skjuta på sidan, så tror jag går stolpe in och någonting. Så det var faktiskt
Rätt skönt. Jag hade ju bara gjort ett mål innan den säsongen. Ett mål i AHL. Så det var skönt att få spräcka den direkt. God känsla? Ja, faktiskt. Det är ju sent man kommer glömma liksom. Det är en barndomsdröm att spela NHL och göra mål liksom. Så det var riktigt coolt. Det är lite häftigt i år också med tanke på både dig och Rasmus Sandin. Det är 2 juniorbackar som gör det riktigt bra här borta. Ja, det är sjukt kul att se. Vi spelar ihop i Brynäs och nu här om veckan mötte varandra i NHL, världens bästa liga liksom. Så världen är inte så, vad säger man, så himla stor som man tror. Hockeyvärlden är liten? Ja, hockeyvärlden är liten. Nej då, men jag tror det är nog många som skulle vilja vara i våra fötter liksom. Men det gäller ju hårt jobb varje dag liksom, så lönar sig. Men man får inte slappna av nu bara för att man är här. Det gäller ju att fortsätta jobba hårt och man ser ju på spelarna som Kane och Töjsen och Duncan hur väl de tar hand om sin kropp liksom, varje dag efter matcher och så. Men det är sjukt kul att det går bra för Rasmus i Toronto och även för Timothy. Hur är det att lira med Duncan Keith? Ja, jag kan säga att det var riktigt nervöst i början, första matcherna. Men vi sitter bredvid varandra på flygplanet och vi brukar gå ut och käka middag ihop. Så det blir lite enklare nu när man känner han utanför isen också. Man är inte lika nervös på isen om man skulle skälla på en eller så. I början var det lite ömt. Det tog man det lite för hårt. Men han vill mitt bästa och allt sånt. Och jag försöker vara den bästa backpolaren till han som möjligt liksom, varje match och träning. Hur gick tankarna runt JVM där då, när det var lite oklart ett tag om du skulle spela eller inte, och sen vart det ju ingen lir? Det var ju AHL och hade fått klartecken att åka. Men sen någon dag senare så kallade de upp mig och då sa de att vi kommer inte skicka iväg det på JVM, vi kommer behålla det här och så. Det är klart man vill spela världens bästa liga, men samtidigt så hade det varit sjukt kul att avsluta juniorlandslaget med den kullen man har varit ihop med i 3-4 år nästan. Och de gubbarna, det är sjukt roligt gäng liksom, och alltid kul att surra skit på svenska omklädningsrum och sånt liksom. Men det är nära att sätta på sig den här tröjan varje gång liksom. Man får ju gåshud efter matcherna när man hör nationalsången och så liksom. Så. Men man tackar inte nej att spela i NHL direkt, så det är huvudmålet. Ja, precis. Det är det här man vill vara. Har du någon sån här surrealistisk upplevelse då från första tiden här borta, när du har mött någon spelare speciell eller någon har sagt något till dig på isen eller något av de här? Nej, det var väl bland mina första matcher där när vi mötte San Jose borta. Jag kunde inte sluta kolla på en spelare, så och den matchen gick inte så himla bra för mig heller. Så det kanske hade fokus på en annan spelare. Melke Karlsson? Ja, precis. Nej. Ingen ont om Melke Karlsson? Nej, men Erik Karlsson har väl varit min idol i flera år här. Så det var faktiskt coolt att se han första gången live, se han spela och hur bra han faktiskt är. Har du gått och kikat något på Chicago Bulls då? Nej, jag gjorde det. Jag varit på en match, sen var jag och kollade på Lakers i San Antonio. Såg LeBron James. Det var fan rätt så coolt. Han är fan riktigt bra, ja. Vilket lag är störst egentligen här i stan? Är det Blackhawks eller är det Bulls? Jag tror Blackhawks var för något år sedan, men nu jag tror det är Bears som har tagit över lite. Just det. Ja, här kan du väl ändå tänka dig att spendera 15, 17, 18 säsonger framöver, eller? Ja, det har inte varit helt fel. Det är hårt jobb som krävs.
Det gäller att gå till jobbet varje dag. Exakt. Ja men du, tusen tack då. Tack själv. Kul att träffas. Ja, detsamma. Vi hörs. Peace out.